Hej, välkommen till Religionsklipp. Idag ska jag prata om buddhismen och dess lära. Och det här är ett jätteroligt ämne för att det är jättemycket sådär clickbait. Allting i läran har liksom en siffra och sen ett catchigt ord. Det är typ som sådär de tre bästa sätten att äta kex på. Så vi har de fyra ädla sanningarna, den åttafaldiga vägen, den gyllene medelvägen, de tre ädelstenarna, de fem moralreglerna and so on. Så det är ju ganska kul. Men här kommer ju läran. Tecknet som statyn visar, det symboliserar Siddhartha Gautamas upplysning till att bli en Buddha, till att förstå världen. Och där fick han ju namnet Buddha. Och i det här klippet så ska ni få se mer och lära mer om Dharma, alltså den buddhistiska läran. Vi ska gå igenom tre stycken delar. Det första är de fyra ädla sanningarna, därefter den åttafaldiga vägen och till sist den gyllene medelvägen. Enligt legenden satt Buddha under ett bodhiträd, typ ett fikonträd. Efter ett långtidsmediterande så insåg han hur världen är skapad och han förstod allting. Buddha når nirvana och blir alltså upplyst. Och därifrån så kommer det också de fyra ädla sanningarna. Den första sanningen är att allt är lidande. Det hör ihop med att allting i världen är förgängligt. Det betyder att allting som du har, det kan försvinna. Eller det kommer försvinna, det vet du om. Och därför så finns det ingen lycka egentligen i världen som du kan hålla dig fast vid. Så allting bara kommer försvinna ur händerna på dig, oavsett hur du gör. Sanning nummer två, det är att du vill alltid bara ha mer och mer och mer och mer. Att det finns ingenting som är nog för dig. Sanning tre. Du slutar att lida då du inte längre vill ha mer. Då du inte längre söker efter den där senaste kläderna, iPhone, statusen eller vad det nu är. Och vi kan ju dra exemplet med att om du har just fått körkort och är glad för det, då kommer ju nästa grej att du måste kanske skaffa dig en bil och det blir dyrt. Och när du har köpt den där bilen då kanske du vill ha en annan bil och så vidare. Så idén är att du måste sluta vilja ha. För att inte vilja ha mer, då måste man följa den åttafaldiga vägen. Och det är ju det här hjulet som ni ser längst ner till vänster. Den åttafaldiga vägen då, eller det här dharmahjulet, eller det här hjulet, det buddhistiska hjulet som är dess tecken, har ju åtta stycken ekrar som symboliserar då den här åttafaldiga vägen. Och det här ska vi kunna se som råd för en människa att nå nirvana. Jag har kategoriserat de här. Så två råd handlar om att du ska försöka bli vis, så klok som möjligt. Några andra råd handlar om att du ska leva rätt på ett gott och bra sätt enligt buddhismen. Och den tredje, det handlar om att du ska meditera på rätt sätt. Den här har jag gjort i guldfärg, eller vad ska jag kalla det för, eftersom att det här är just det som munkarna fokuserar på och det anses vara en av de viktiga sätten eftersom att just Buddha själv mediterade för att nå nirvana. Fyra viktiga begrepp. Här har vi de här fyra viktiga begreppen och du kan pausa här, läsa igenom, plugga på. Här är faktakällorna och här har vi då bildkällorna. Det var allting om den buddhistiska läran den här gången. Vill du ha lite mer sån här clickbait-material med de tre ädelstenarna och de fem moraliska reglerna, då klickar du på klippet som är där uppe. Här har vi nästa klipp som är i serien och om du vill själv välja vilken del av buddhismen du ska kolla på, då klickar du där. Det är det för idag, eller för nu. Tack.